känner kanske redan igen honom. Ica i rutan. Häxen. Och Memory. Ett mästerverk av rörelseenergi, av dynamik och mekanik, sprungen ur händerna på ingenjörsmästarna från en svunnen tid. Kallhamrad ur rostfri tvål med tre olika såser. Ensam i världen med sitt säkerhetspatent på tvåskärtsbjälke. Smutta blicken i denna skönhet. Vill du framstå som rik och söt? Det vill du va? Köp då min bil för din kosing. Bilen har både en in- och en utsida. Den är även utrustad med avgasput, dubbla balansstavar, förhöjt svankstöd och hepatit B. På varje sida hittar man snurrig snurr, men även fyra dörrhandtag, varav ett är bull. Ja, det är synd. Dekorativ plåtskorv på bakluckan. Plastgälar med dubbelt baksug. Konst. Smidig kabin med flådig dash. Svungväv med inbyggd säkerhetsblåsa. Säkerhetshängslor. Och AUX-låda. Kromad 5-5-sa. Extra utrustad. Och endast 34 000 runda svängar och en recepthållare. Poppa Huvis, en riktig dammagnet. Och enligt legenden från farfars farfars barns barn, barns barns barn så spökar det i baksätet. Fyra asrunda gummisvalg för vinteryta ingår. Nagelkapslar i bonus. Du vill leva. Du vill ha min Volvo.